Hej och välkomna till detta träningspass med Superkids. Mitt namn är Peter och här har vi Tosha och Celine. Idag ska vi göra 6 övningar, 30 sekunder vardera med en kort vila emellan. Är ni redo så sätter jag igång timern så börjar vi med gå på platsen. Gå med höga knän. Så nu ska vi bara gå och upp med knäna. Försök fötta riktigt högt och fint. Om ni har plats i rummet så kan ni gå framåt om ni vill. Och det har vi, kanske inte ni har. Bra, bara 10 sekunder kvar. Tre, två, ett, noll. Bra. Nästa, nu ska vi springa på platsen. Och sen när jag ropar ner så ska vi göra ett grundhopp. Ni är redo? 2, 1, så kör vi. Då vi jogga. Känner ni snabba så kan ni springa om ni vill. Ner! Du låter snabb där, Selin. Ner! Kör vi. Rätta så kan ni kvar. Och ner. Då har vi 5 sekunder kvar. Kör vi en till. Ner! Och så kan vi stanna. Och nu så ska vi köra knäböj. Och då kör vi axelbrett eller lite bredare. Och så sätter vi oss ner. Försök inte komma över för mycket så utan att ni verkligen sätter ner. Bra. Bra. 15 sekunder kvar. Snyggt jobbat. 10. Och vi 2 sekunder kvar. Och stopp. Nu ska vi göra bergsklättran. Och då ska vi ner på händerna och på tå. Och så kör vi fram knäna. Antingen kör ni långsamt eller så kan ni köra jättefort. Och blir ni trötta, då kan ni köra långsamt gärna. Bra jobbat, 8 sekunder kvar. Bra, kan vi stanna kvar på golvet? Det här ska vi ha nästa övning också. När vi ska göra axeltouch. Och då går vi upp alla 4 igen. Och så börjar vi nu axlarna. 1, 2. Bra jobbat. Och vi går 8 sekunder kvar. Är ni trötta? Kan ni gå ner på knä? Gå och köra med det. Bra jobbat. Och så ska vi bara göra en liten stretchövning. Så står ni brett med benen igen. Så går ni och nuddar tårna. Väderkvarnen kallar vi denna för. Och så stannar vi på mitten och så hänger vi där lite. Ska vi sträcka oss rätt upp. Och så kör vi ner där tårna igen de sista 5 sekunderna. Grymt jobbat! En stor applåd till alla! Och tack så mycket för att ni deltog idag. Och så hoppas jag vi ses snart igen för ett nytt träningspass. Tack, hejdå!